bomber och fotobomber här och bomber till det och dra närmare hytten. Bra jobb. Lastade man på nytt i Jyväskylä och så sprang i Trondheim tillbaka då. Så där så... På Erikssons Pajtjö är det var en bra gåre. Vad är det för dörrarna på? Ja, jag vet inte vad det var hela vinkeln. Så han får last på en sidor. Så det är långt här bara. 6 meter? Ja, det är 6 och en halv. 6 och en halv, 7 meter. Han släpper... Det är på 7 meter. För årsmodell? Han var 78. Och hästkraft? Ja, han var 89 så var det 230 hästar. Det är väl ungefär något på IA. Jag kan pälsa er på öppningsbara sidor. Jag går till avståndssidan. Det gäller bara en halv meter lång släpa med lågt fjädring. 30 hästar sa fel. Jag sa 230, men det är 330. Vad släpar ni? Det är på mig, aluminium sidor till det och så är det luftfjädring. Det var jäkla bekvämt. Öppning på mitten. Ja, det var jäkla bekvämt. Jag lossar på. Ja. Det är väl garage som är 32 gånger 13. 5,5 meter stöd. Och bakom här så finns det som är 17 gånger 13. 4 meter stöd. Skulle ha en halv hyr bakom men och så kommer det vara 32 gånger 14.
Ja, god dag. Ja, det här bilen kommer från Helsingfors. Han har varit med på pappa tidigare. Han har varit med på pappa last från Fåmans till Sumpan till Helsingfors. Han har lastat på Teura och han flökte tillbaka. Blåsade på farmfrysen i Vikabe. Så han har bett upp han och lite och det här. Laxens roll finns ju med honom. Och det här och så är han en ett år med 350 hästar. Det går bra det här bilen. Kubikare eller? Ja, jag har 115 kubik ungefär. Jag har alltid ihåg. Öppning, vad säger du här? Höghjul. Ja. Och är bastu.
Hej. Här kommer från Kåman till Jakob, så han lastar 30 ton papper till Myllekoski. Det var en nybygga från Jeppotjörarna. Och där så, när han har lossat till Myllekoski så lastar man tillbaka i Lahtis. Här kommer några järntabbar här, en hall. Så lägger vi på lepon här och så lägger vi på dragbina fisk på en sip och så för det smuts vid frysen. Så han var på söndagskväll i Störtaren. Och där är en 79 står och går öppningsbar hela sidan. Jag ser på den var en halv meter lång och det låg i med jumbohjulen. Så det går här 280 inre höjden med kapell. De småhjulen är denna så jag går till. Så går jag ryms jag med sig. Jag går nästan 120 kubiker här till ryggen. Och en meter hög från backen. Ja. 3 meters lastry. Här kommer från Norre Kokkola och lastar skräppapret där som ska till från Fagnäs och som ska till Pankakoski. Men Lepon har han lämnat i Kokkola för att han ska köra den Kajana vägen så vi lämnar tid hänt. Berglund börjar från Härvlags kör det här. Och det här, där är kippa det här, så kippar bin bakåt och så finns kapellotarna och det här. Och så Lepon kippar åt sidor. 11,5 meters lång slepa med vanliga hjul. Hästkraften på det här så är 350 hästar efter året. Annars blir det bra i kick. Kör vi med från Halmäsmäcken från Jakobstad och får man vara bära på fisk. Hallå! VPU vinter. Just för jul. Det är ut så det är från sidan. Kippen var här på henne. Det är slepon som var bort. Sidokippen på slepon och backkipp på ben. Bakåt kipp på bil. 11 meters lepa. Sidkipp. Jag börjar sånt gör det här. Jag börjar i Berglund. Stig fram. Stig fram, kom in fram på skärd. Vad har du för namn på halar? Jag sparar hur det är, men jag brukar visa. Det är det bara. Först transport. Säger kvick så vet inte innan att det är vad är det då? Jag säger att det är kvick så vet inte innan att det. Ja. Vad säger du då? Första sport i Karleby. Ja. Måste du prän. Ja. Ska du vara på rejsen? Ja, det var lägger vi. Varför då? Det var i Pankakoski. Ja. Jag går till Pankakoski. Ska du ha last nu? Ja. Till Kokkola? Ja, nej, det är jag. Jaha. Tack. Det ser han ut bakifrån. Och gubben då. Det ser gubben ut framifrån. Då man kan få bilder av två dyr. Här har vi varit stadskepen. En extra
börjar knäcka mina svettor. Han gör det på söndag. Man sa att han lämnar världsstadschefen igen. Han bort nu igen. Ja, tack för det. Det var en uppsträckning. Det ska ådragas på timmarna. Direkt. Direkt bort från lön. Utan brickor. Ja, det kallas för Rolfas gamla bil. Tvättar de igår till Västling. Jag har bara tvätt. Men den är inte då tillbaka. De har tvätt hela framträdaren med basterna. Här har de öppningsbara sidor på båda två. Bakdörrarna förstås. Ja, det är inte det som Rolf Tjöno. Nu är mynt registrerat.
PO-mynten i Karleby. Jag var inte ordet på takräck. Jag lyfter den i sidan. För öppningsbar hela sidan i andra sidan. Hallå? Det kommer chauffören. Va? Så jag kommer chauffören nu. Va? Har ni några vänster? Darol? Ja. Det är chauffören kör som råkar komma nu. Du vet. Jag tänkte att han ger bilen. Ja, just det. Nu har rätt. Vi ska behöva tvätta åt det då. Ja. Västlins. Var bjär är iväg? I Europa stad. Jaha. En gud. Då var det med laos och andra hade gått i lampor. Va? Då var det med laos och andra hade gått i lampor. Kom bara ljudet här då? Det var det så. Ja, ja. Det är spakorna. Var sa du då sko? Vars. Ja, det var vars. Det var Rolf Laxe som brände iväg. Nattens mörker. Nästan jul så det var ganska mörkt. Inne i garaget igen. Tar där nytvättar. Bilen. Jag bor hos Sven då och har en kontor i ändan stod. En garageföreträdare Volvo måste jag. En spytt Volvo.
I 7.40. 7.40 nu. Koncentrera sig på Vasabladen. Object unknown. Jag ser ett kontor. Ja, det var film. Det är filmteam som är ute. Ja, men de är bra. Jag sitter där för jämna ändå med telefon. Du har läst på bra det nu. Jag har byggt det jag spionerar. Du har läst på bra det nu så. Jag hade tre telefoner. Fyra? Ja. De bara har fyra. Det var en lilla hjärtlig som sa femt. Ja. Jag går stoppa där fickan så där går det ut. Bra till handen. Forstransportas klockan. Ja. Här är skylten. Jo, det var en bra skylt. Det var på en bild i efter 68, det är kanske en år. Det var så. Den får ni inte flytta om du ser. Det får du få här på andra våren. Ska du ha bil under dig och en avkompanje? Ja, men nu. Vad är det som är där?
Det är med gubbar som är på bild. Ja, jag och Thomas. Riksdagen är han på kommandan. Ja, han kommer landa och nu är det morgon. Kommer han landa och låsa han i laden då. Mm. Han låser illa mig och vi. Den är det svartig. Totalbilar som måste lägga en bil i morgon och en var minst, om det kanske två. Ja. Som är fjärde morgonen. Varför Rolf får till Vasa? Han ska låsa på 3-4 ställen där. Ska vi låsa den i morgon i dag. På Kolsnäsan. Jag tänker att lägga det på Rolf. Han är tanken att ska göra något. Nu ska vi ha på sjåmat. Sjåmat så... Och så har vi de spåna som ska till Pell och till hela. Den kan det på vant då. Vad års modell var det på Saumbyn? 85. Det är 740. Ja, 740 och diesel. 6-cylinder motor. Är det rak eller V6? Det är rak 6, ja. Rak som möjligt. Hej, ja. Ja. Lamar. Ja, det är inte det du får. Ska du fara några ställ? Jag ska fara ett kyrkböje fram och tillbaka. Ska du ha med snögarna till den här banken? Jaha. Jag tycker det ska vara lite. Ja. Får du igång nu? Vad gör jag mörkt i? Varför mörkt? Jag kan hända. Jag Det var han med släp om mig. Det här står svart. Här har vi VHH, 120. Bästa tålamål som vi kör. Nu är vi igen nu. VHH.
Här har vi svart i honom. VLK 874. Hur ser det ut där det är skitigt? Ungefär. Veckas färg om släpen och ballongring. Och kvar och ballongring. Här är en munk. Kört innan på nytt.
Holm, Bernhold som ett tag. Vintern har kålt nu. Min lager har vi inte risk. Samt 410. Idag inbaka hela Lepån. Här runt röskorna bakom. Nu är Lyfland glimt på sommaren. Här runt sätterna båten. Eller båten. Här är skrapen åt vägavgärna. Här är boxen. Håller på boxen. Nu går det bra. Det är mossiga. Päronsättarna. Taimsina. Han är snabbbåten. Lyckliga gången. Jag vet inte. Och så är det nu. Och så Päron. Här har vi Chevroletten. 55 av Chevroletten. Bensin. Och Päron Tryskon. Här är Skåne och Nykarleby. Och Björkel. Och Boxen. Och mossi och båten. Och det är
på sidan. Stora låda. Kommer den nu imorgon? Where they gonna know me?
väg då. Apun på väg av Jön fast det 13.4.1993. Du är väl på fel nu? Tuota no sopkaan. Hei. Tuo oli inne Opel. Tuo oli Opel, numero on baake, hyrannu.